Tjena och välkomna! Idag ska vi köra slackline utför, ser han, Sveriges största vattenfall. Det är jag och Anton här. Och vi har ju aldrig kört förut, så vi måste bara träna lite först. Så vi drar och tränar, sen kommer vi tillbaka. Men lås den då. Lite grann. Så de gjorde så här idag. Jag har ju redan sett hur de gjorde. Vi kommer hänga typ 80 meter upp i luften så här. Och sen ska vi bara om. Åh jävlar! Det var inte så jävla lätt det här. Ska vi kolla på en YouTube? Va? Men den åker iväg. Vi ser om Anton kommer upp. Jag gjorde nog. Varför går jag runt den? Aj, aj, jag kommer upp. Snyggt du. Det är ganska högt. Du tycker det här är högt? Tänk om du har sele, Anton. Men jag, om jag ramlar nu, är jag kör. Ja, du fan. Du kom ju upp. Det såg ju lätt ut. Vill... Okej, det var inte så svårt. Holy moly. Fuck, vad högt det är. Nu är klart första steget att liksom ta sig upp på repet. Det tycker jag. Eller vadå? Vi ska köra över Sveriges vadå? Största vattenfall. Ja. Nej, men vi kommer ju upp och vi sitter på det. Ja, vi... Nu ska vi bara lyckas ställa oss upp. Okej, ska vi se hur långt vi kan komma? Ska vi köra? Vi kör en tävling. Ja. Väskan bara. Ja. Oh, du kunde ju. Men ska man gå med raka fötter eller? Det var inget träd heller. Ja, vi kan pausa här och sen så ses vi på Tämforsen. Så nu ska vi bara träna. Får ni se sen hur duktiga vi har blivit. Jag mår. Du tror du jag mår bra eller? Nej, det gör jag inte. Det jag är rädd för är jag vet inte hur jag kommer reagera. Nej, men jag ska bara känna lite på det. Hänga kvävecket. Gör en backflip. En backflip? Ja. Jajamän. Nej, men det är väl att överleva i målet. Ja, Anton. Ser det bra ut? Ja, det ser bra ut. Snart åker jag ut här. Åh, jävlar! Holy moly. Oh my god! Jesus! Men jävlar vad mäktigt det var! Det känns overkligt att vara där uppe. Alltså första gången jag satte mig på repet och det var dinglar sönder. Det var inte roligt. Men sen blev det ändå ganska lugnt. Ja, snart är det inte Anton. Nej, fy fan. Är du sugen? Jag är nervig. Nu blir jag ännu mer nervig. Jag litar på säkringarna, alltså det ska ju vara lugnt. Det ska vara lugnt. Alltså ska jag ut dit nu? Ska jag det? Ja, det ska du. Jävlar, vad läskigt. Jag vill inte. Det är lite skillnad från undersjokers slackline. Ser det härligt ut? Jag tycker ändå det ser ganska härligt ut.
Ja, vi kör tillbaka. Nej, alldeles för läskigt. Alldeles för läskigt. Det är så jävla läskigt! Mina abs! Jag tror jag aldrig varit så här rädd mig till hela mitt liv. Och jag säger så här, det var länge sedan jag fick så mycket adrenalin. Men jag tycker det här var nog det en av de roligare grejerna jag gjort i mitt liv. Då är det dags för proffsen att köra. Julian från Frankrike ska visa hur man gör. Find something true.